Törningar Axelsen, Liseberg och Norrköping Väster. Det spelar Havnberg och tappar 5-0 mot Hape. Kvart vad är det skrift? Jag vet inte vad jag skrift alltså. Vi spelar ju väl och tar skorar ner på det mål. 5-0 är det så stor mål linan. Så på en eller annan måte att tar skorar 5 mål så är det nog till men jag hade inte att ha blir så gott som det kan vara. Och man ofta sätter bättre och att det bara helt att vi inte lättar snägg mål in och sälja arm vi kommer ner och Nudgeman så det kör inte ta vidare och Nudgeman säger mer minne tar det inte att det kan fira men det vanliga spel nu alltså fyra lag så helt inte att det är så reella stormona. Det har hört ganska bulten men tar flytta bulten där. Tar flytta den åter fram och ofarlig men så där kommer till Legends Stöver så ska jag där. Att göra nu och ett kontroll också. Så snägga göra. Du nämner själv att det var tvärmans utvärstar. Vad är det som händer? Ja, han visste för nog beinleis rekord. Det sa jag inte ordentligt, men det var ett eller annat. Han fick bara rekord så domaren stod att vi så han är nog säker att det var. Men den nästa goda kortet var ja. Han fick 2 guldkort, han som fick rekord nästa för det. Det var nog okej, jag vet inte. Han stäckade någon, han var vid jökna. Till att spalt tvärdester mot Baun Hannalin Baun och som uppslitare är det ganska tar första spel mot topplinan eller vad? Ja, så vet det absolut inte att lagen har tappat 8-0 nu i det spalt tvärdester men det är reellt ringa början och extrem nästför. Vi bara röna kommer störst åter och röna hålla mål rätt och så ta det härifrån och så tar vi så få där dessnar som kanske är och av på någon är inte lättare så må vi röna ta av. Hittar fram efter att vi är värande och våra fondalen nästa år. Det gör det absolut. Vi har spelat tvärdester och där 20 och så 25 distrikter och här näst i hämta och så är det ganska särskilt hemmavedliga. Vi skulle få åka sti så det ska nog komma. Det tror jag på. Tänk Axelsen från Norrköping Väster. Tack för samtalet. Kör så väl.